Jag drömmer ju om passion, närhet. Ja, men att hitta den där personen där det pirrar, liksom, där man ser glädjen och glöden i ögonen och ansiktet. Liksom. En människa som tycker om och rör sig ute i natur och har lätt för att ta sig fram på något sätt. Ja. Klackat går ju bort liksom. Klackat går bort. Nej, man ska kunna trava ut i skogen utan att snubbla liksom. Ja, ja. Så, ja, det är inte allt som kan. Nej. Att få känna den här pirret och den här kärleken, det vill jag ju så gärna. Fjärilarna far runt liksom. Man kan inte riktigt tänka klart. Och jag ser ju verkligen möjligheterna i det här. Ja, men jag åker vidare då. Redan? Ja, jag var... Det är trevligt det här ju. Personligen så tycker jag ju mig vara det perfekta kapet, för jag är redo. Jag har nog aldrig varit mer redo. I believe when I fall in love.